you try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in rewind. Elwin, nu kan du andas ut. Ja, så jag var jättenervös. Jag var i skitskak i rösten. Men det var så bra! Hur bra som helst. Sarah, vad säger du om Elwin? Jag har ingen aning om vad du har gått igenom. Och ändå, på första tre tonerna, så lät du mig höra det. Den skörheten, den närvaron, den ärligheten. Du var dig själv och jag blev helt knäckt. Att du är här med din pappa dessutom gör mig så fruktansvärt rörd. Jag kommer aldrig glömma bort ögonblicket när jag hade kommit ut och mina föräldrar kom till Pride Park där jag var. Och jag såg dem där inne och jag förstod att ni accepterar vem jag är, och genom att komma hit så accepterar ni vem jag är. Och det är ett sådana ögonblick som jag aldrig kommer glömma i mitt liv. Och du är så modig att berätta det här rakryggat för hela, för alla som tittar, när du är 15 år gammal. Du har kommit så långt och du tycker att du är superbegåvad. Jag är otroligt, otroligt rörd. Bianca. När man är så nervös, jag hade aldrig ens vågat stå på scenen och sjunga. Och jag önskar att jag hade en gnutta av den styrkan du har. Tack. Tack själv. Och just använda dina egna erfarenheter, det är därför man blir så himla berörd. Och det känner man, det här är bara början. Det här kommer du göra hela livet. Så grattis till att du är den du är. Tack så jättemycket. Då ska vi rösta. Sarah, vad säger du? Du är grym. Tack så jag säger ja. Ett ja, David. Ja, för mig, det är inte mycket ord. Jag säger bara ett stort fett ja! Bianca. Jag tycker att det här var en jättebra audition. Jag kommer säga ja! Nej. Du har fått 3 stycken ja. Du kommer få mer än så. Jag öppnar hela mitt hjärta för dig. Yeah.
alltså vad hände precis? Tryckte du på golden bassin? Ja. Det är final! Ut och fira nu! Jag känner igen mig själv i Elwin. Jag var ju också 15 år gammal och hade en hemlighet som jag var redo att berätta för världen. Men jag kom ut som gay. Och det som Elwin gjorde ikväll är gigantiskt. Och dessutom så knockade han oss med sin sång. Vilken talang! Jag vet inte vad jag ska säga. Säg vad du känner. Det är så uppfyllt i min mage nu så det är helt skönt. Jag vet inte vad jag ska säga. Andas. Jag var så nervös. Har väntat här hela dagen och trodde att jag verkligen inte skulle gå vidare. Och så trycker han på golden buzzer-knappen. Det var briljant. Just med pappa, det är så där det värsta för mig. Att pappan står där och supportar och är så jävla stolt.